där tänkte sig Gävle kanotklubb att det skulle kunna se ut i Gavleån mellan Bulongen och Strömvallen. Så i höstas lämnar man in ett medborgarförslag till kommunen om att få bygga en kanotslalombana där. Samhällsbyggnadsnämnden tyckte också att det var en bra idé och sa ja till förslaget. Men ingen tänkte på alla sportfiskare som står längs ån. Nu har nästan 300 av dem ilsknat till och skriver på en protestlista. Det har gått oss förbi. Vi ville också ha ett ord med i det här. Och det känns som att vi inte varit, jag som tillsynningsman eller de andra som tillsynningsmän, inte heller varit inkallade på något möte. Utan hux flux så var det bara klubbat och klart. Vi har varit inte sura på kanotklubben, utan vi har varit sura på att hela den här biten gick oss förbi, så att säga. Den moderata ordföranden i samhällsbyggnadsnämnden, Roland Nilsson, vill inte vara med på en intervju. Men han säger till SVT Nyheter Gävleborg att han ska låta tjänstemännen titta ett varv till på förslaget. Nu efter att sportfiskarna lämnat in sin protestlista. Det här är en jättefin sträcka och här tas det en hel del öring och vi fiskar mycket här efter den här ådran. Va? Skulle de här vajrarna komma upp ovanför ån så kan vi helt enkelt inte fiska. Så då är en av åns bättre öringsfiskeplatser borta för oss sportfiskare. Då. Men måste ni fiska just på den här platsen då? Vi har få platser där vi kan fiska havsöring. Och dessutom så ligger den här precis i närheten av en lekplats för öringen. Där den går väldigt grunt när den leker. Och ska man plaska runt där liksom med kanoter och liknande. Under den där tiden när de leker så fiskar vi ju inte heller givetvis. Men ja. De invändningarna tycker jag de verkar sunda. Och vi har gemensamma intressen. Vi är där och paddlar och det finns andra intressen. Bland annat fiskare som är fiskare. Så att det handlar om att bygga någon samsyn här. Och det här kan, om vi skapar något forum kan jag tro att vi kan utveckla det här till något positivt. Både för fiske och för paddling. Så det finns ingen konflikt i det här? Nej, absolut inte.